Det fanns en tid när skidkungar alltid var snövita hjältar. När skidspårens självplågande asketer åtnjöt folkets oreserverade beundran. Det fanns också en tid när det existerade marknad och eldsjälar för flera långlopp i Sverige. Den här filmen handlar om Kalvträskloppet i Västerbotten. En 6 mil lång skidtävling mellan Kalvträsk och Burträsk. Säg Vasaloppet och alla svenskar vet att berätta något om världens största skidtävling. Vasaloppet stod också som förebild när Kalvträskloppet sökte sin form. Den gemensamma starten, blåbärssoppan i muggarna och lagerkransen till segraren. Allt var givna inslag. Båda loppen tog också avstamp i historien. Gustav Vasas flykt mot Norge undan den danske kungen i januari 1521. Morakararna ångrade sig och skickade 2 man på skidor efter den bortflyende kungen. Kalvträskloppets historia är betydligt äldre. 1920